Yes, folkens, da var klokken 12. Velkommen til dagens nettmøte. Vi sender som alltid live fra Akersgata. Med meg fra Stockholm så har jeg forvalter Viktor Henriksson. Han skal holde en presentasjon for oss i dag på svenske mindre selskap. For dere som følger med i media, så hadde han et intervju i Finansavisen på tirsdag, hvor han pratet litt varmt om det svenske markedet og også små og mellomstore selskap i Sverige. Så det blir spennende å høre mer om. Jeg har satt av en time totalt for dette. Det vanlige er jo at vi gjør en Q&A-session. Dere har da mulighet til å skrive inn spørsmål. I dette chatfeltet på skjermen deres så er det muligheter da for å skrive inn spørsmål til Viktor. Disse vil jeg lese opp da mot slutten, og så svarer Viktor på disse. Og for å få fram denne, eller dette feltet, så må dere da trykke på en pil på kontrollpanelet deres, og da vil dere se hvor dere skriver disse spørsmålene i. Jeg kjenner en sånn her konferen. Litt om Nordnet først. Nordnet er grunnlagt i Sverige 1996. Det tok noen år før vi startet opp virksomhet i Norge. I 2004 så gjorde vi et oppkjøp av det som da på den tiden var den største nettmegleren i Norge, Stocknet Aston Securities. Og det gjorde jo litt at det ble fart på butikken. De hadde ganske mange kunder, og det gjorde sitt til at etter finanskrisen, eller rundt finanskrisetiden, så var vi da største meglerhus på Oslo Børs, både målt i transaksjoner og volym. I dag så sitter vi her i Akersgata i Oslo. Hovedkontoret vårt er i Stockholm, og vi har kontor også i Helsinki og København. Så vi er et skandinavisk selskap, børsnotert i Sverige. I tillegg til det så har jeg klippet ut et bilde her fra et par uker tilbake, hvor vi også da ble listet på Nasdaq i USA. Aksjeutviklingen til Nordnet, den ser dere til høyre, litt for moro skyld. Det gir jo litt tillit også at vi er børsnotert. Aksjestatistikk for de som er interessert i det. Dette er et utklipp fra meglerstatistikk for august måned fra Oslo Børs. Her ser dere da Nordnet Bank på sjetteplass med en omsetning på Oslo Børs på ca. 3,4%. Og den pleier å variere da mellom 3-4%. Så vi har blitt en stor aktør. Vi har mange kunder i Norge. Det nærmer seg nå 70 000 kunder. Som forvalter sine egne penger gjennom Nordnet. Og da er det jo at de handler fortrinnsvis aksjer, verdipapirer i Skandinavia, USA, Tyskland. Vi har en komplett plattform for fondshandel. Der finner du alle de kjente, både norske fondene og utenlandske fondene. Alle fondene til Carnegie finner du hos oss. Utenlandske aktører som Fidelity, BlackRock med flere. Og så har det også blitt veldig populært de siste årene da med børsnoterte fond, børsnoterte tradingprodukter som bull og bear produkter etc. Og der finner man vel nå snart ca. 5000 av disse på plattformen. Så lenge man har en tro på et marked, en aksje, en råvare, hva som helst, enten om det skal stige eller falle, så finnes det muligheter da for å ta posisjoner hos oss. Sånn ellers, som Nordnet-kunde så får du tilgang til ikke bare verdipapirhandel, men en del andre viktige verktøy. Og det er jo viktig for oss i Nordnet å gi kundene våre tilgang til disse. Shareville er jo vårt community hvor du kan se da hva andre kunder i Nordnet handler. Nordnet-bloggen, Norges mest leste finansblogg. Superfondet er Norges billigste og eneste gratis indeksfond, hvor du da får avkastningen til OBX-en eller Oslo Børs. Så det er jo viktig da for oss i Nordnet å gi kundene våre produkter som gjør at de kan ta bedre valg. For de som ikke er kunde, så er det gratis. Det gjør man enkelt med BankID. Og litt av grunnen til naturligvis at vi er her i dag og har disse nettmøtene med forvaltere, børsnoterte selskap
har kurs etc. Det er jo da for at man skal få tips, inspirasjon og ikke minst få bedre kunnskap for å forvalte sine egne penger best. Så med det så skal jeg gi ordet over til Viktor og håper du er med meg fra Stockholm. Ja, jeg finnes her. jeg skal bare trykke på den her. Ja, hej allihopa. Jag heter Viktor Henriksson och förvaltar då Carnegie Småbolagsfond på Carnegie Fonder i Stockholm. Och jag tänkte berätta lite grann nu om fonden och generellt sett vad vi tror om marknaden. Bara kort bakgrund. Vad är ett småbolag? Jo, det finns någonting som kallas för Carnegie småbolagsindex och det är faktiskt inte bara jag som använder det utan det gör egentligen alla svenska småbolagsfonder som jämförs index. Och där ingår alla bolag på Stockholmsbörsen upp till en värdi av 50 miljarder kronor. Det vill säga alltså ganska stora sällskap som finns med här i det här indexet. Jag tycker själv att ett marknadsvärde på 50 miljarder kronor, det är mycket. Det är inget små, det är inget litet sällskap. Men det är bara så att ni känner till den tekniska ramverket för småbolag. Carnegie Småbolagsfond, vi positionerar oss i lite mindre bolag än så. Och köper, man kan säga små och mellanstora bolag ingår i den här fonden. Det ingår inte heller pyttesmå, alltså microcaps, det är inte vad den här fonden fokuserar på heller. Utan den fokuserar på små och mellanstora bolag. Och jag letar primärt bolag med marknadsvärde på mellan 1 miljard och 10 miljarder svenska kronor. De största bolagen i index just nu är Meda, Latour, Securitas, Lundin Petroleum och Trelleborg. Och alla de här det är alltså såna här bolag med marknadsvärde på nästan 50 miljarder kronor. Jag äger inget av de bolagen i min fond. Största positionerna i fonden idag är Hoist, Atrium Ljungberg, Betsson, ITAB och Peab. Jag återkommer till dem om ett litet tag. På sidan 3 så här då så ser ni en graf och den övre ljusröda grafen är utvecklingen på småbolagsindex och den undre är utvecklingen på OMX, alltså stora sällskap på Stockholmsbörsen. Och som ni ser så är det en väldigt stor skillnad. Småbolag har utvecklats mycket bättre än stora bolag på Stockholmsbörsen de senaste 15 åren. Och det ser faktiskt likadant ut om vi tar en graf på en längre tidsperiod. Och det ser också likadant ut om vi tittar i andra länder. I USA, i England och Tyskland så ser det ut likadant. Att små bolag ger en bättre avkastning över tid jämfört med stora bolag. Men det är inte så varje dag såklart och inte varje vecka och inte varje månad och faktiskt inte ens varje år. Men över tid så är trenden väldigt tydlig att små bolag ger bättre avkastning på börsen än stora. Och det är därför man kan säga att vi startar den här fonden med fokus på små bolag. På sidan 4 så är det egentligen samma data som på sidan 3, det vill säga vi jämför utvecklingen på små bolag och på stora bolag. Och när den här grafen pekar uppåt så går små bolag starkare på börsen än stora. Då ser vi här att oftast så går små bolag bättre, alltså vi ser ju att grafen pekar uppåt oftast. Men det finns vissa perioder där den inte gör det. År 2000 till exempel, i början på den här tidsperioden, så var det en kraftfull negativ utveckling för små sällskap på Stockholmsbörsen. Och varför var det så? Jo, på den tiden, år 2000, då var det ju en IT-bubbla. Det var många IT-bolag på Stockholmsbörsen, så att IT-bolagen dominerade då fullständigt bland småbolagen. Och sen blev det då en krasch för IT-bolagen och det blev också då en krasch
för småbolagen på Stockholmsbörsen. Men sen dess så ser ni att det har varit en ganska lång period med en stark utveckling för småbolagen. Mycket bättre utveckling för småbolagen än de stora. Och sen ser vi perioden 2008 till 2012. Då var det en period med väldigt oregelbunden börs. Eurokris, finanskris, men då utvecklades småbolagen ungefär likadant som de stora bolagen. Och sen ser vi nu de sista två, tre åren så har återigen småbolagen utvecklats mycket bättre än de stora. Och då får jag ibland frågan nu att ja, men är det inte för sent nu då att investera i småbolag? De har gått så bra, men kan man säga så här att nu på slutet då så har det varit en del oro på börsen och det har ju varit mycket, har handlat om Kina, emerging markets, Brasilien, Ryssland, ja, den här typen av emerging markets länder. Och de svenska småbolagen, de har ingen exponering mot Kina eller emerging markets egentligen, utan det är framförallt de stora svenska bolagen som har det. Det är Volvo, Sandvik och SSAB och Atlas Copco och SKF och sånt där som har exponering mot Kina. De små svenska bolagen som jag investerar i, de är så små så de når inte bort till emerging markets och tillväxtmarknader. Så det är det första. Det andra är svenska småbolag. Det som är viktigt för svenska småbolag, det är framförallt svensk ekonomi. Vad händer i Sverige? Hur går det för Sverige? Och för svensk ekonomi så går det just nu ganska bra. Vi har ju en tillväxt i Sverige på ungefär 3%. Och det låter inte så mycket, men det är ganska mycket i just nu. Många länder har ju problem med sin tillväxt och för att justera ner sina prognoser. Men i Sverige så får vi faktiskt just nu ta upp våra prognoser på tillväxten. Så att svensk ekonomi står sig ganska bra. Och det är viktigt för svenska småbolag, för att det är den svenska ekonomin som är absolut viktigast för svenska småbolag. Det kan vara till exempel svenska fastighetsbolag, egendomssällskap. Det kan vara svenska handelsbolag som riktar sig till svenska konsumenter. Det kan vara svenska byggbolag och så vidare. Den här typen av sällskap är ju väldigt mycket beroende, avhängig av svensk ekonomi. Värderingen på Stockholmsbörsen generellt är ungefär P/E 15, alltså 15 gånger vinsten. Och det är faktiskt där som Stockholmsbörsen har värderats i snitt de senaste 20 åren. Vi har funnits perioder med högre värdering och det har funnits perioder med lägre värdering. Men P/E 15 gånger vinsten, det är ganska precis snittvärderingen de senaste 20 åren. På den här bilden är det bara de senaste 10 åren. Men samtidigt då så har vi nu en ränta som är extremt låg. Till och med minusränta på vissa löptider. Så att, och under den här 20-årsperioden så har det ju snitträntan legat. Ja, vi har ju haft perioder med 5-6% ränta som normalt under den här perioden. Så att, och det här har faktiskt betydelse för hur man ska värdera börsen, hur man ska värdera en aktie. För att det handlar ju till slut om att diskontera framtida utdelningar till idag, och gör man det med en låg ränta så blir faktiskt värdet högre. Jag tycker väl också att vinsterna utvecklas ganska starkt just nu på Stockholmsbörsen. Vi har en ganska svag valuta och vi gynnas också av låga energipriser och lite grann också av låga råvarupriser. Så Stockholmsbörsen kommer ha en ganska god vinsttillväxt här i år och nästa år, och det kan man också motivera ett lite högre värdering på Stockholmsbörsen. Så att värderingen på Stockholmsbörsen tycker jag ser helt okej ut faktiskt. Om vi tittar på skillnaden i värdering mellan små och stora bolag så är den inte särskilt stor. Vi har en lite högre värdering på små bolag jämfört med stora bolag. Men det är faktiskt ganska normalt. Det brukar vara så. Och det är egentligen ingen större skillnad nu än vad det har varit historiskt. Så det tycker jag också
det avskräcker inte från att investera i små bolag idag. Vi kan gå vidare till nästa bild. Ja, det här är mer lite grann av vad ska man säga, teoretisk betydelse. Och då, för att visa lite grann på den låga räntan och börsens avkastning. Det finns ju någonting som heter earnings yield, alltså vad avkastar i snitt Stockholmsbörsen i avkastning, och den avkastningen är mycket, mycket högre än räntan, såklart, eftersom räntan är nästan noll. Men den här grafen visar att det brukar hänga ihop ganska mycket. Hur är den långa räntan och hur är börsens avkastning? Men nu så på senare tid så har det här sambandet släppt, därför att räntan är så låg och börsens värdering har inte riktigt följt med. Jag säger inte att vi ska justera det här gapet riktigt. Det tycker jag inte. Men jag tror att vi kommer ha låga räntor under en väldigt lång tid framåt, och det gör att det finns stöd för värderingen på Stockholmsbörsen. All right, om vi går vidare då till Carnegie Fonder, våran förvaltningsstil. Hur förvaltar vi våra fonder? Så är det viktigt för er att känna till att Carnegie Fonder har en värdiorienterad förvaltningsstil. Det betyder att vi tittar på långsiktig intjäningsförmåga i de bolag vi investerar i. Vi tycker om starka balansräkningar. Vi vill ha låga P/E-tal, vi vill ha hög direktavkastning och så vidare. Vi brukar säga lite grann på skämt att vi letar efter tråkiga bolag. Alltså kedliga sällskap. För att det är ofta just den typen av bolag som man ska leta efter. Många av er är säkert väldigt intresserade av aktier, det är jag också. Och man drömmer ofta om den här spännande aktien som kan gå upp väldigt, väldigt mycket. Men egentligen, det vi tänker på, det är framförallt direktavkastningen, alltså utdelningen. För på sikt så är det man får i avkastning som aktieinvesterare. Och här kanske den här småbolagsfonden skiljer sig lite grann från småbolagsfonder normalt sett. Men jag tror att många småbolagsfonder tittar på tillväxt och spännande sällskap inom kanske biotech eller IT och teknologi och sånt där. Men vi investerar inte i den typen av sällskap alls, utan vi investerar i som sagt bolag som tjänar pengar, som har starka balanser, som har låga värderingar och som ger en god direktavkastning, alltså en god utdelning. Fokus för småbolagsfonden är då bolagen med en marknadsvärde mellan 1 och 10 miljarder. Jag har något sällskap som har en lägre marknadsvärde än 1 miljard. Jag har några också som har en högre värde än 10 miljarder, men det är huvudfokus. Vi står för aktiv förvaltning, och det vet ni som kan det här, att aktiv förvaltning handlar absolut inte om att vi tradar mycket och handlar väldigt aktivt, utan tvärtom. Vi ligger ofta ganska stilla i våra positioner, men vi avviker mycket ifrån index. Som jag visade förut, och de här fem största positionerna i index äger vi noll i, och det är bara ett tecken på att vi är aktiva förvaltare. Vi struntar i index och vi köper bara, investerar bara i aktier som vi verkligen, verkligen tror på och som passar in i den här värdeorienterade filosofin. Vi har koncentrerade portföljer. 25-30 innehav ska finnas i fonden. Idag är det 28 innehav. Det är ju ganska många innehav kanske för er som investerar i aktier privat. Men i en fond så brukar det ofta vara väldigt många innehav, många positioner. Och 28 positioner då som jag har idag, det är ganska koncentrerat. Så att vi köper ganska mycket i de aktier som vi tycker om.
En viktig jobb för mig det är att besöka alla de här sällskapen som jag investerar i, såklart, självklart. Jag har träffat och besökt alla sällskap som finns i fonden. Och jag känner sällskapen ganska bra och har träffat ledelsen och sådär, självklart. Så att jag lägger ner mycket tid på att åka runt i Sverige och träffa mina sällskap. Så att det är en viktig del. För jag gör mycket av analysen själv. Många av de här sällskapen är så små så de har kanske inga analytiker som bevakar dem och sådär. Utan mycket av den jobben den får jag göra själv. Och det är så man också hittar aktier som är undervärderade. Ja, avkastningen på fonden har varit bra. I alla fall bland svenska aktiefonder så är det här den fond som har gett bästa avkastning sen fonden startade för drygt 3 år sedan. Och då är det viktigt också att påpeka att känna till att det här är trots att vi har en försiktig inriktning, den här värdiorienterad förvaltningsstilen. Så att jag har inte tagit mycket risk och det har inte varit genom att gambla eller någonting sånt där. Utan det har varit en successiv utveckling på fonden. Och egentligen så har också alla innehaven, alla aktierna i fonden har bidragit positivt. Så det är inte så att det är en aktie som har gått upp väldigt, väldigt mycket som har gjort det här. Utan det är egentligen en god utveckling i de allra flesta innehaven. Så att sen start har den gått upp med 126% och är då en bra bit före småbolagsfonderna som vi tävlar med och även då jämfört med index. Och Stockholmsbörsen har ju gått upp också. Har gått upp under den här perioden men vi ligger långt före Stockholmsbörsen också. Så att fonden har haft en bra utveckling sedan start. De 5 största positionerna i fonden idag är då ett sällskap som heter ITAB. ITAB gör de gör inredningar till butiker. Så om ni går till en H&M-butik idag så, eller något sånt där så ser ni att ITAB har gjort säkert det mesta i den där butiken förutom kläderna såklart. Kläderna har ju H&M gjort. Men ITAB har gjort belysningen, alltså lamporna i taket. De har gjort hyllorna som kläderna ligger på. Och de har gjort disk, alltså bänkarna där kassaapparaten står på. Och ITAB följer med H&M ut i världen och är deras viktigaste leverantör av butiksinredningar. Man har även kunder som ICA, Coop, IKEA och så vidare. Man är Europas största tillverkare av butiksinredningar. Och här är det väl som så att det har varit en lågkonjunktur nästan sedan 2008 och europeiska detaljhandelssällskap har underinvesterat i sina butiker. Men vi som konsumenter, vi handlar mindre om butiken inte är ny och fin. Och det vet ju såklart handelsföretagen. Så nu så har man börjat investera ordentligt i sina butiksnät. Så de sista 3 kvartalen för ITAB har varit väldigt starka. Och det ser ut som att den här utvecklingen kommer fortsätta. Och det är ett väldigt välskött ett jättebra sällskap. Hoist Finance, det är då ett inkassoföretag kan man säga. Ni kanske känner till företag som Intrum Justitia eller Lindorf eller för den delen Aktiv Kapital. Det var ett liknande sällskap. Det de gör är att de samarbetar med banker i Europa och köper skuldportföljer som bankerna inte vill ha längre. Och sen så driver då Hoist in de skulderna och tjäna pengar på mellanskillnaden. De växer väldigt kraftigt, de gör ett väldigt bra jobb och aktien är väldigt lågt värderad. Så det här är
en också ett stort innehav i fonden. På tredje plats Atrium Ljungberg, det är ett egendomssällskap. Och jag har ganska mycket egendomssällskap i fonden. Förutom Atrium Ljungberg har jag även ett sällskap som heter Fabege och ett till som heter Huvudstaden. Det är nämligen som så att, som vi sa förut, så svensk ekonomi är stark. Och framförallt så är ekonomin i de stora städerna väldigt stark. Stockholm växer väldigt kraftigt och det gör också Göteborg. Och det är en stor efterfrågan på kontor i Stockholm och Göteborg. Och hyrorna går upp. Samtidigt såklart så har vi ju väldigt låga räntor. Och som egendomssällskap så är det här egentligen en perfekt miljö. De har en stark efterfrågan på lokaler, de har hyror som går upp. Samtidigt som finansieringen är extremt billig. Det skulle ju inte behöva vara nollränta i Stockholm eller Göteborg idag, absolut inte. Därför att ekonomin här är så pass stark. Men för ett egendomssällskap så är det här en perfekt kombination. Och jag tror att värdena på fastigheter i Sverige och i stora städer i Sverige kommer fortsätta att stiga. Och därför så har jag Atrium Ljungberg som ett stort innehav. Atrium Ljungberg har 80% av sina fastigheter i Stockholm, 10% Uppsala och 10% Malmö. Det är ett väldigt välskött bolag. De har hög kvalitet på sina fastigheter. De är väl underhållna och de har också en projektportfölj. Alltså de bygger nya hus och skapar värde genom det. Så att, och värderingen är under sitt substansvärde, så att du köper alltså aktien under sin substansvärde. Så det ser väldigt attraktivt ut. Betsson är ett spelsällskap på internet och de gör det väldigt bra. De har ett antal varumärken som presterar väldigt bra. De växer i Europa, de gör förvärv i Europa, de har större del av sin verksamhet utanför Sverige idag. De är ganska stora i Norge också. Här kan man väl säga att framförallt är det här ett spel på att man går från den gamla världen när man spelar på, alltså offline med såna papperskuponger, till online på datorn och nu idag mer och mer på mobilen. Och här är Betsson väldigt starkt positionerat. Det är också då en fler och fler spelare som lämnar de statliga monopolen. Norske Spill och Svenske Spill och så vidare. Men trots det så idag så är då 80% av spelet i Sverige är fortfarande på monopolet, 20% på de fria aktörerna. Så det finns fortfarande mycket kvar att ta för de här spelsällskapen. Och nummer tre, de gör förvärv i Europa. Och de gör de här förvärven på ganska låga värderingar, så det bidrar mycket till vinster på aktie när man gör de här. Och jag tror att alla de här trenderna fortsätter. Vi går mot internet, vi går mot mobiltelefoner när vi spelar. Vi går från de statliga monopolen till de här fria företagen. Och vi går också mot fler förvärv för de här spelsällskapen. Så att det ser intressant ut. Och på femte plats Peab då, ett svenskt byggbolag. Svensk byggmarknad är stark idag och den kommer vara det under flera år till, tror jag. Det finns ett extremt stort behov av bostäder i Sverige. Egentligen alla städer i Sverige har bostadsbrist. Och framförallt i de stora städerna. Och det kommer ju också behövas bygga i infrastruktur i Sverige. Vi behöver investera i järnvägar, tunnelbana och vanliga vägar. Så att svensk byggmarknad är stark och då är Peab då lågt värderat, bra sällskap med en högre och högre lönsamhet. Så det här är de fem största innehaven i fonden idag och de är ganska representativa för hur fonden ser ut. Det vill säga, det här är bolag som tjänar pengar, de har bra balansräkningar, de ger en god utdelning, alltså en god direktavkastning. Och är ganska försiktiga. Alltså, det är klart att Peab är känsligt för konjunkturen, men Betsson med sina spel, Atrium Ljungberg med sina egendomar, Hoist med sin inkassoverksamhet är ganska oavhängig av konjunkturen och det tycker vi är positivt.
Okej, okay. Och de sista affärerna som vi har gjort i fonden är att vi har investerat mer i Cloetta, godistillverkaren. Därför att det är defensivt och det är inte avhängigt av ekonomin. Den har gått ner en del i höst här när börsen har gått ner. Vi har också passat på då att köpa mer på en lägre värdering. Ja, Cloetta gör helt enkelt en väldigt fin jobb och är väldigt billigt om man jämför med internationellt noterade godisföretag. Nordax är en ny noterad svensk nischbank som växer och värderas extremt lågt. 10 gånger vinsten, P/E 10, tycker vi är alldeles för billigt. Haldex, en underleverantör till lastvagnsindustrin, välskött, lönsamt och låg värdering. Har gått ner mycket under sommaren i börsturbulensen och i emerging markets oron, men Haldex har ingen försäljning till tillväxtmarknader, så att vi tycker det är oförskyllt och vi tror att aktien kan stiga. Och Fabege, det är också då en egendomssällskap i likhet med Atrium Ljungberg med bara exponering mot Sverige och eller mot Stockholm och Göteborg och bara kontor. Och vi ser just nu en väldigt stark marknad för kontor i Stockholm och Göteborg. Och Fabege har en fantastiskt fin portfölj av fastigheter. Så det var nu har vi pratat om 9 av fondens innehav, men det är så här det ser ut. Det är alltså aktier, bolag som tjänar pengar, som är ganska lågt värderade, som ger utdelning och som vi också förstår vad de gör. Vi håller oss helt borta ifrån biotech, från IT och från generellt sett den typen av sällskap. Ja, det var väl egentligen det som jag hade att säga om fonden. Sen har vi lite data här på värderingen av Stockholmsbörsen. Vi ser att om vi tittar längst upp till vänster på nästa års vinst så värderas då small cap till 15,6 gånger vinsten och large cap 14,6. Så att, det är en ganska normal värdering på börsen som vi har idag. Och vi kan sammanfatta Carnegie Småbolagsfond med att säga då att konstatera att det är 28 innehav positioner i fonden. Det ska vara mellan 25 och 30. Genomsnittstal för positionerna är att värderingen i år är 15,6 och nästa år 14,0, alltså lavare än aktiemarknaden. Vi har en direktavkastning på 3,4% som är då högre än aktiemarknaden. Vi har starka balansräkningar. Vi har en ganska låg konjunkturutsatthet i sällskapen. Vi har ingen biotech eller andra spekulativa sällskaper. Och det är det som är lite grann nyckeln till den här fonden. Att vi investerar i små sällskap, men vi väljer de trygga och stabila små sällskapen. Det är det som är nyckeln. Därför så får vi den här bättre avkastningen som små sällskap ger. Men vi behöver inte ta en extra risk för det. Fonden har stigit sen start och i år. Men jag tycker ändå att värderingarna av sällskapen i fonden är attraktiv. Så att jag tycker att det ser ganska bra ut. På Carnegie Fonder, i vår förvaltningsorganisation, har vi då 3 personer som förvaltar svenska aktier. Vi har Jan Strömgren som förvaltar strategifonden. Vi har Simon Blecker som förvaltar Sverigefonden. Och sen då jag som förvaltar den här småbolagsfonden. Det är så organisationen ser ut. Och här ser vi bilder på oss också. Ja, det var egentligen det jag hade att säga. Finns det några frågor så svarar jag gärna på det. Tack för det, Viktor. Det har naturligtvis kommit in några frågor. Till alla er som lurer på nå, vill ställa några frågor till Viktor,
Skriv disse in till oss så vill jag läsa upp disse för Viktor. Dere finner da muligheten på deres eget kontrollpanel på systemet her med den orange pilen som dere må trykke på skjermen deres for å få opp dette chatfeltet. Spørsmål 1, Viktor. Svinger et SMB-fond mer eller mindre enn et fond som investerer i store selskaper, spør en kunde. Ja, historiskt sett så har det varit lite mer svinger. Det har det varit. Så det, ja absolut, ja, historiskt sett har det varit mer svingar, men nu på sista tiden så har det inte varit det, och det beror då på att de små sällskapen i Sverige är mer exponerade mot svensk ekonomi, och svensk ekonomi är väldigt stark. De stora sällskapen på Stockholmsbörsen är ju då mer avhängiga av tillväxtmarknader, av Kina, av råvaror och så, och där så den här, så nu på senare tid så har faktiskt de här SMB:erna svängt mindre. Det är också så att det är mer och mer av kapitalet på börsen är ju förvaltat av, vad ska man säga, av maskiner i indexfonder, i ETF:er och så vidare, så att, och de pengarna träffar inte riktigt de här små sällskapen. De investerar nästan bara i stora sällskap. Och det gör också att de här svingarna som vi ser i de stora sällskapen ser vi inte riktigt i de små. Så att ja, svar på frågan, ja, historiskt sett så har svingarna varit lite större. Men på senare tid så har det inte varit så. Och jag tror att vi kommer kanske till att se lite mindre svingar faktiskt bland SMB:erna. Vi får se. Spörsmål 2. Har du planer om att utvida till andra nordiska land för att sprida risikon, eller är detta kun ett svenskt mandat? Det här är ett svenskt mandat, och man ska se det som en svensk fond. Så är det. Spørsmål 3. Siden du jobber mot small caps, så är likviditet ofta ett tema. Vad är størrelsesbegränsningen på fondet ditt? Ja, det är sant. Fonden är ju idag ungefär 2 miljarder kronor stor. Och jag har hittills inte känt någon begränsning alls för störelsen. Men jag har gjort en del undersökningar på det där, och den här fonden kan bli någonstans mellan 5 och 6 miljarder innan det blir problem. Så det finns en god bit kvar att växa för fonden innan det blir problem. Och det är faktiskt tvärtom så att nu är fonden så liten. Den är 2 miljarder, det är mycket pengar, men det är ganska liten störelse fortfarande jämfört med många andra svenska fonder. Så att det är faktiskt en fördel för mig att jag har ganska lätt att röra mig framdeles. Så att det ser helt okej ut. Så är det en kunde som lurer lite på hur du ser på aktiemarknaden globalt i förhåll till prising. Ja. Har du något tänkt på det, eller? Nej, alltså jag har ingen stark uppfattning om det faktiskt. Jag är så fokuserad och koncentrerad på de här svenska småsällskapen, och där tycker jag, där ser jag möjligheter. Jag ser många bra sällskap med attraktiva värderingar, och jag har ganska lätt att hitta sällskap som jag vill investera i för fonden. Men globalt, där finns det många som är mycket bättre än jag att svara på sådana frågor, så att jag vet faktiskt inte. Så är det en kunde som lurer på vad är grunden till att du inte önskar IT-sällskap in i portföljen? Därför att det är svårt. Det är lite binärt kan man säga, att om en IT-sällskap blir bra så kan det gå väldigt, väldigt bra, och då kan det bli en fantastisk avkastning. Men går det inte bra så kan det bli en väldigt, väldigt, väldigt dålig investering. Och det är ofta så i en sån här fond, i en sån här portfölj, så handlar det mycket om
Det låter tråkigt, men det handlar mycket om att undvika de stora misstagen, de stora katastroferna. För då kan en sån här fond bli helt förstörd. Så att genom att välja tråkiga och stabila sällskap som tjänar pengar, som ger utdelning, och så tar vi inte risken att någon aktie ska gå väldigt, väldigt dåligt. Så att vi kommer gå miste om flera goda aktier genom att inte investera i IT-sällskap, men vi kommer också räddas från katastrofer. Så det är lite grann så. Vilka indikatorer är det du betraktar som viktigast när du ser efter ett solid sällskap, Viktor? Det är såklart många olika saker vi ser på, men framförallt så vill vi att finanserna ska vara starka. De ska ha en god balansräkning, de ska inte ha för mycket lån och skulder i balansräkningen. De ska också ge en utdelning, en direktavkastning, för det tycker vi är ett kvitto på att sällskapet är i ordning och har en stark position. Så finanserna och direktavkastningen är väldigt viktigt. Sen naturligtvis, de ska ha en god ledelse, de ska ha gärna goda ägare också. De ska ha en verksamhet som gärna är stabil och som inte är så avhängig av en extern faktor. Att till exempel därför tycker vi att det är lite svårt med råvarusällskap som bara är avhängiga av ett oljepris eller en kopparpris eller zinkpris eller stålpris. Det är svårt. Utan vi vill gärna att sällskapen ska kunna bestämma sin egen framtid, inte vara avhängig av en extern faktor. Så lite grann så. Så är det en som lurer lite mer på posten din i Coletta. Är detta ett växtsällskap och vilken växt tror du det är möjlighet för i så fall i procentvis uppgång, tror jag kunden menar? I Coletta? Ja. Ja, nej, det är inget växtsällskap, det är det inte. Man kan säga att konsumtionen av godis och choklad och sånt där, den växer ungefär med BNP, det vill säga 2-3% per år. Och sen så växer Cloetta lite till, de är lite bättre och lite, de gör ett lite bättre jobb, så att de kanske växer med 4-5% per år. Så det är väl det man kan vänta sig. Sen tycker jag då att aktien är för lågt värderad och tycker att den ska värderas upp. Men det är inget tillväxtsällskap, det är det inte. Sen är det många som är lite oroliga för att vi ska sluta äta godis för att det är en hälsotrend. Ni i Norge är ju extremt duktiga på motionera och åka skidor och sådär och så. Och i Sverige håller vi på ganska mycket med det där också. Men det visar sig att konsumtionen av godis och choklad, den är väldigt stabil, den påverkas inte. Det visar sig att man ska inte vara orolig för att Cloettas försäljning ska försvinna, utan vi äter ungefär lika mycket godis som vi alltid har gjort. Och det tror jag kommer fortsätta så. Så är det ett komplimang som har kommit in för presentationen, Viktor. Han säger tack för en god presentation. Jag hade intill nyligen trodde att små sällskap var mer riskabla än stora, men där tog jag visst fel. När jag ser på Sverige, Europa och Asien och andra regioner kommer stadig SMB-fond höjt upp. Ja, men det är så. Det är exakt. Så att det är så det ser ut. Det här finns det finns mycket teoretisk förklaring till det där, vi får ta det någon annan gång, men genom att undvika de allra mest höjrisk SMB:erna så har man en strategi som kan bli ganska framgångsrik, tror jag. Bra, då har det inte kommit in några fler spörsmål, Viktor, men tack till er som tog dere tid till att skriva in goda spörsmål. Jag vet inte om du vill säga något avslutningsvis för vi runder lite av här. Nej, jag får tacka också för er som har lyssnat. Stort tusen tack så mycket, och vill ni nå mig så finns min mail på Carnegies hemsida, och det är bara att skicka ett mail eller ring så ska jag svara på era frågor.
så ses vi någon gång framöver. Och tack för idag. Tack så mycket. Tack för det, Viktor. Avslutningsvis här för dere som har hört på, så vill jag minna dere på att gå in på våra tjänster på webb. Kurs och seminarier nästa vecka, så är det efter min mening två väldigt spännande event. Vi har ju detta sällskap inför norsk IT som har steget hinsides mycket de sista dagarna. De håller en sällskapspresentation och en presentation innan megatrenden fingerprint. På torsdag så har Holbergfondet en väldigt fin presentation inom marknadspsykologi och investoratfärd. Vi är ju med oss på dessa investorkvällarna runt i Norge, och det är den samma presentationen de håller där. Så den hörte jag senast i Drammen, och den är väldigt, väldigt god och ordentligt att få med sig. Ellers nästa gang Carnegie är här, så är det om Russland, investeringar i Russland. Det kan ju vara intressant efter att det har fallit mycket. Eller som ni kanske såg också på forsiden, så till information, så har vi nettopp fått in ett nytt fond i Nordnet, hvis man vill läsa mer om det, som heter Storebrand Multifaktor. Där kan man ju trycka där och läsa mer om det hvis man önskar det. Så melder dere gjerne på, folkens, og takk til dere som hørte på. Velkommen igjen, og ha en riktig fin helg.